Hur ska 9-18 handikappare spela ett par 4 hål? Det har vi tittat närmare på i dagens video. Då jag tar hjälp av Anna för att visa dig just detta. Vi kör med en gång. Hej, Max Persson här. Jag står här med min underbara sambo på 10 på hål nummer, vad är vi på? Hål nummer 14. Måste detta vara på Sand Golf Club. Där jag ska gå igenom lite spelstrategi med hjälp av Anna för att hjälpa dig skjuta lägre skåror, sänka ditt handikapp och bli en jämnare golfare helt enkelt. Och har du 9-18 handikapp så är det specifikt för dig. Men faktum är att om du har under 9 eller om du har över 18 så kan du använda samma grundläggande principer, för jag tror du kommer förstå min tankegång i allt detta. Och faktum är att vi gjorde liknande videos för typ 4 eller 5 år sedan i det här laget som togs emot väldigt, väldigt väl. Men då var det jag som låtsades vara 9-18 handikapparen. Idag är det Annas tur. Anna spelar på handicap 7,2 idag. Och hon slår relativt långt. Därför ska hon idag få spela en 12 handikappare. Yes. Som spelar på 10-57 här på Sand Golf Club. Det vill säga gul 10 här på Sand Golf Club. Och jag ska coacha dig för att hålla en så säker skår och så jämn skår, så bra skår som bara möjligt. För alla de här tre går nämligen ihop. Det låter jättebra. Det låter jättebra. Ja. Vad har vi framför oss? Kan du berätta? Nu har vi då en par 4. Ja. Behöver ganska långt bara för att ta mig på fairway. Ja. Vi har en bunker till höger här som vi absolut inte vill hamna i. Mm. Sen har vi vattenhinder till vänster. Mm. Och hur långt är hålet? Hålet är 325 meter mitt på. Mm. Så 325 meter par 4 framför oss. Och som du säger, en hel del saker att ta hänsyn till. Ja. Och det är ett jättebra exempel för en 12-handikappare att hur vi ska spela det här. En 12-handikappare här kommer ha ett extra slag. Det innebär att vi tar mina 2 poäng eller får upp mitt handikapp på det här hålet. Det är målet och det innebär 5 slag. Yes. Och här har vi steg nummer 1. Är att om du spelar på 12 till, eller 9 till 18 eller vart du än är i handikappskalan. Om ditt mål är här att inte gå på ditt handikapp utan gå på banans par. Då drar vi ett stort kryss över det och så fokuserar vi på vad ditt par är vid det här läget. Så Annas par på det här hållet just nu är 5 slag. Och det är det vi ska ta oss 325 meter på. Ja. Och ta oss i hål. Så Anna, ja. Driven. Det låter bra det. Vi har 325 meter ish. Vi har en driver i handen för vi måste få ut längden. Ja. Det är väldigt talande. Det är liksom för väldigt många. Är det ju så att den klubban behöver användas. Vi behöver ta hänsyn till skruv och annat. Och det vet jag att du redan gör, så jag låter dig bara göra det precis som vanligt. Jag har ju då lite högerskruv i mig. Ja. En spännande annan drive. Ja, den är jättebra där. Mm. Yes. Högerskruv. Vi siktar lite vänster, tar hänsyn till skruven. Kommer lite grann mitt i fairway. För dig just nu så är ju inte ens den här bunkern i spel, för du når inte den med en bra drive. Mm. Jättebra, det är det enda jag hade gjort annorlunda. Om du hade haft mer längre eller hade visst den tee-box längre fram, då hade vi varit tvungna att ta hänsyn till den, men just nu inte. Nej. Bra. Så steg 1, oavsett vad, är ju att sätta bollen säkert i spel. Och skulle det vara så att vi till exempel har bunkern i spel där framme, om du hade annars fått slå ut med någonting kortare för att inte sätta den i spel, eller om man hade kunnat slå över den. Det enda kravet egentligen här rent spelmässigt är att slå över wasten. Och kanske slå bollen 100 meter, men då hade vi nog tagit oss över härifrån. Och här är bunkern som inte var i spel, för vi var faktiskt typ en meter till gränsen. Din caddy tog inte hänsyn till att det var ut för här som kunde kicka ner. Eller hade varit med Edwin. Ni förstår själva grejen. Det var ett misstag av caddy. I alla fall, vad har vi kvar? Nu det var en bra drive. Kvar. Ja, det var en bra drive. 157. 157 meter kvar. Mm. Hur hade du resonerat här som 7 handicaps, Anna? 157 meter kvar, bollen ligger ju fint, den ligger lite i semiruffen, men det är inga konstigheter. Här och så har vi lite nedför här också, här hade jag slagit mig på green. Så du hade tagit en klubba som går typ 150-160 meter och bara sopa till den. Yes. Och ja, just nu med tanke på hur det ser ut, och vi har spelat det här hålet många gånger nu, du har en bunker på vänstersidan, du kan slå en mot flaggan, i och för sig med nivå med bunker, du kan slå den precis höger än flaggan och du ska nästan hinna slå den lika långt bara rakt fram. 40 meter högre än flaggan, den kommer fortfarande vara i spel. Mm. Vilket innebär att vi höjer plötsligt har väldigt mycket plats att ta hänsyn till. Men här måste vi ta ett beslut ju.
För dig vet jag också att det här råkar vara ett avstånd som du gillar. Du har en klubba för det här avståndet som du känner dig väldigt, väldigt säker med. Yes. Det kanske inte är så för alla, förutom att jag vet att väldigt många som tittar på det här slår sin järn 750 meter. Men alla, nästan. Ja, alla nästan. Men det innebär inte att alla som tittar på det, så för er som inte gör det. Så alternativen ni har är att slå upp eller att spela det lite säkrare. Yeah. Vi kommer på en 18-årsrunda, har par fyror som är just, speciellt om jag är i det här handicapspannet, där vi har väldigt goda chanser och vi har betydligt svårare chanser. Jag hade nog kvalificerat det här som en väldigt god chans eftersom det är så mycket plats. Det finns på den här banan betydligt värre genområden att attackera från det här avståndet. Ja. Men här finns det mycket plats. Så här hade jag gärna sett att en spelare försökt slå bollen upp på green så nära som möjligt. Vanligtvis. Mm. Och hade det varit fler bunkrar där fram, hade det varit något vatten eller någonting liknande, ja, men då hade vi nog varit lite mer återhållsamma. Så, att säga. Så jag tycker faktiskt att vi försöker slå den, men du får inte slå den mot green. Jag kommer vilja ha dig siktandes på absoluta högerkanten på green. Ja. Yes, books. Även med min höger. Även med din högerskruv. Ja. Nu har vi ju ganska mycket motvind här. Mm. Och då kommer vi, det var bra. Då kommer vi till ett sånt här väldigt bra läge. Mm. För då har du en klubba VTA som du skulle, hade varit vindstilla, hade du slagit den och den gått hela vägen. Ja. Som du gillar. Och du har en klubba som du skulle kunna ta som går längre men du inte gillar lika mycket men som skulle kunna ta sig upp. Idag med tanke på förutsättningen. Mm, men den skulle också kunna bli väldigt mycket för lång. Exakt. Så att jag... Och den skulle kunna gå väldigt mycket mer så här. Och här kommer vi då till ett exempel. Ta den klubban som gör det så säkert som möjligt och tugga så mycket meter som möjligt. För om du är 20 meter från green, jättebra. Mm. För om det här är ett sådant här klassiskt exempel. Om jag blir för kaxig med en klubba som jag är lite osäker med. Eller om jag väljer den för att jag känner att jag måste ta hänsyn, eller jag måste ta vara på det här utslaget. Där ökar risken direkt att du får fler slag. Medan en favoritklubba som går typ den längden och så plus minus någonting. Ja, men då vet vi i alla fall att vi tuggar meter. Och det är ju det vi vill göra. Oh ja, hellre kort här. Ja, så höger inkant vill jag att du siktar på. Yes, box. Ja, ingen riktigt spin i den bollen. Nej, och den blev jättemycket höger, men den är jättelugn där. Ja, bra. Det var en lite sämre träff, men den är jättelugn. Mm, bra. Vi är närmare oss. Yes. Här ligger jag väldigt bra. Den blev snedare än vad du tänkt dig. Ja. Och anledningen till, vi ser anledningen här varför jag inte ville att du skulle sikta mer höger än, eller vänster än höger inkant. Och det är för att skulle den slå gå åt något håll som är lite okontrollerat så finns det större risker där borta. Det här var en rejäl miss, sidledsmässigt. Ja. Men jag tror alla håller med oss om att den här ligger ändå väldigt bra. Det gör den. I förhållande till hur det ser ut. Vi har fritt spelfält fram. Du har kanske 40 meter i sig. Exakt. Det är bra på detta. Och det är ett avstånd jag vet att väldigt många spelare i den här kategorin och väldigt många andra kategorier avskyr. 40 meter, 50 meter, 35 meter. Ärligt talat, jag förstår varför. Men det borde inte vara något vi avskyr. Och framförallt så... Chansen att du missar hur dåligt du än slår det här slaget kommer att vara så mycket bättre än ett slag från 80 meter eller 60 meter eller någonting annat. För ju kortare desto mindre spridning. Hur bra eller dåligt du än tycker om det. Härifrån hade jag velat se någon typ av wedge. Yes. Jag kanske inte hade velat se den flyga hela vägen fram. Jag kanske inte hade velat se den mest loftade wedge om du inte verkligen älskar det. Nej. Vilket jag vet att du gör, men de stora spelarna, stora mängden spelare mellan 9 och 18 handicap gör det absolut inte. Så jag hade nog velat se en pitching wedge. All right. Härifrån. Yes. Och jag vet, Anna tycker också om sin 52 extremt mycket, men jag vill ta henne ur den bekvämlighetszonen för det här slag hon skulle älska. Och en 9-18 handikappare från 40 meter, så är en tydlig referens, så är en green träff att tjäna slag på sina motståndare. Du tjänar nog inte mycket, men du är bättre än snittet från 40 meter som 9-18 handikappare om du träffar green. Så flaggan finns inte. Nej. På green så har vi tjänat jättemycket. Absolut. Inom en meter eller två från greenkanten, då har vi troligtvis inte förlorat någonting. Bra gång slag. Tack. Jag rullar ut, men... Pitching wedge rullar lite mer än vad du kanske är van att se. Men vi har en putt. Absolut. Återigen, då sparar vi slag på fältet. Bra jobbat. Vi har spelat in ett par sådana här videos med Anna hela dagen. Anna spelar som sagt på 7 handicap och jag har tvingat henne att slå andra typer av slag. Och typ den här pitching wedge hon slår nu. Har hon inte har du aldrig slagit så mycket av, va? Nej, men jag ska börja. Titta. Anna älskar den också. Så bra är ett sånt slag. Att istället när vi har möjlighet, använd lite mindre loftarklubba, lite mindre sving.
Upp med den på plattan istället för att jaga flaggor. Mm. Så Anna, du som tar du handikappare. Ja. Nu får du faktiskt putta med båda händerna, vilket du inte har fått göra i alla videos. Åh, vad skönt. Återigen, vi har gett den här 12 handikappare nu på ett väldigt säkert sätt med ett bra utslag. Ett okej andra slag, ett bra tredje slag, så har hon en väldigt god chans att göra sina 2 poäng. Det ska extremt mycket till att hon inte tar något poäng överhuvudtaget. Och hon har faktiskt också en chans att göra 3 poäng om hon slår i den här bollen i hål. Mm. Anna, du älskar den stora hinken. Ja. Den stora hinken är alltså en radie runt hålet lika lång som din putter. Och det är målet att få bollen inom, stanna inom den, eller hur? Ja. Grymt. Den är säker inom. Och jag plötsligt har hon en sån här lång putt för att ta sig i hål för sina 2 poäng. Så beroende på hur hålet ser ut är det här sättet jag hade spelat hålet på. Som sagt, hade det varit en lite tuffare hål, lite längre hål kanske. Men då hade vi gjort precis det som blev här. Det vill säga spela sig kort om, spela sig safe ifrån hinder och annat. För att ta sig i hål, för att inte sätta någon större risker i spel. Vi vill hela tiden ha möjligheten att kunna göra vårat par. Vi vill inte ta några onödiga risker. Vi vill inte försöka jaga de här extremt låga skårorna. För det innebär också att det kommer vara extremt höga skåror desto oftare. Men återigen är det så här, ja, men ja, det där tycker inte jag är roligt Max. Jag ska gå för alla flaggor. Absolut, det är en helt annan typ av golf. Men du måste också acceptera att skåren följer därefter. Det här är för att spela så jämnt som möjligt. Skjuta så lågt som möjligt. Så ofta som möjligt. Jaga ditt handikapppar. Och vi kommer ha en möjlighet att göra en 3 poäng. Går den där putten i, det är 3 poäng. Jättebra. Slår ut andra slaget i skogen, då är 3 poäng än bara att glömma. Eller hur? Vi kan anpassa det här efter vår handicap. Lägre, högre. Det kommer ju vara olika för olika tittare. Men det här är grundprincipen. Håll bollen i spel. Transportera den framåt så säkert som möjligt. Ge dig möjligheten att med den här klubban avgöra allting. För det här vi kan vara som absolut bäst. Tack så mycket för att du har tittat. Lycka till med träningen. Och kör hårt.